om jag talar med såna här decibel. Ja, bra. Om ni inte hör så kan ni ju ge 17 idéer också, ropa högre. Så det jag har en tendens att upprepa mig ibland så att samma mening kommer med andra ord två gånger eller tre. Det här är väldigt roligt, dels att ni kommit så många hit. Det här är ju inte så att säga vad man kallar för en lättfattlig utställning, utan det här tillhör så att säga tryffeln i kulturlivet, det icke-föreställande måleriet. Allting är ju icke-föreställande på den här utställningen utan ett ansikte som man skymtar där på en målning. Och så en interiör, ett litet smycke som jag fick höra nu tillhör museet som är längst till vänster på den kortsidan. Den kan man titta närmare på. Jag har aldrig sett en fågel hålla en lampa i näbben förut, men det får man se där. Det visar också... Jag brukar säga att när diktare numera skriver dikter som är prosa på korta rader så skulle man ofta vilja se prov på deras förmåga genom att de någon gång ska göra en övningssonett och ge publicitet åt det. Här kan man nu i alla fall se att John-Ivar Berg kunde måla som andra målare som gjorde föreställande saker alldeles utmärkt. Det är den saken. Det är också roligt att han får komma på det här museet och ha den här fint hängda som jag ser det. När man kommer utifrån så tycker jag att det är en väldigt välhängd och fint uppsatt samling verk. Det finns enormt många flera verk av John-Ivar Berg, men det gäller liksom att placera så att de inte slår ihjäl varandra. En utställning ska ju inte vara som en frimärkssamling, utan varje tavla ska försöka få komma till sin rätt. Det här är ju också ett måleri som passar i det här museet som är ett, kanske Sveriges finaste samling utav modern avantgardkonst, och det såg ju Aron Borelius till att det blev, och sen var det Sylvan och Lalander som ju verkligen förde en väldigt bragdrik verksamhet vid det här museet, och det har ju fortsatt i den stilen, och det ser man ju när man kommer utanför så är det en del utomordentliga skulpturer som finns med här. Så här ska det alltså vara i Kultursverige. Om vi nu har ett sådant Kultursverige. Man undrar vem som blir kulturminister inom kort. Man grubblar. De brukar ju byta plats. Det blir väl Mona Sahlin, kan man väl tänka. Det där var en ful parentes. Och jag ska nu först tala om en systerson till min moster har vissa svårigheter. För när han har skrivit en sak så har han glömt det. Jean-Jacques Rousseau sa att han hade ett väldigt gott minne, men det var en massa minnen han ville bli av med, och då skrev han sina memoarer. Och så blev han av på det sättet. Den här boken som Kent Belenius har publicerat, Bel Air är hans galleri som ligger in vid restaurangen Rish i Stockholm vid Birgatsgatan in till Dramaten. Han har gjort den här boken alldeles utmärkt på ett manuskript som jag gav honom för 2-3 år sedan. Och under tiden han, John-Ivar Berg, dö. Kanske jag ska säga någonting om honom personligen. Jag träffade honom i andra hälften av 40-talet. Hans Cederqvist, en läkare och konstkännare, och jag, vi arrangerade två grupputställningar på Liljevalchs konsthall. Liljevalchs konsthall är en av världens finaste konsthallar, och det är gjort av en Norrköpingsarkitekt som ni säkert vet. Och där satte vi upp en rad konstnärer, mestadels föreställande och festliga konstnärer. Danska och norska, danskar och norrmän var också med. Lite av varje hade vi med på de där utställningarna. Och här gjorde John-Ivar Berg faktiskt, skulle jag tro, det första stora samlade framställningen. Han fick ett helt rum för sig. De andra konstnärerna var förbannade på honom därför att de tyckte att det här var ett radikalt måleri som de inte kände igen. Och det är alltid så att
när det görs ett måleri eller skulptur som människor inte känner igen, då kan man säga att det är originellt och självständigt. Ilskan mot konst sammanhänger ofta med att det är något oväntat med konsten. Det är så här med konsten som med allt annat, att det är två saker man vill ha. Och det är väldigt svårt att få det på en gång. Det ena är det man känner till förut, vill man se upprepat för det man van vid. Och det andra är att man vill se något nytt som man oväntat, som man blir glad och överraskad. Men ibland blir människor väldigt förbaskade över sådana här överraskningar. Johnny Waberg fick alltså vara med på den här grupputställningen som hette Bumerangen, därför att den kom tillbaka en gång till. Man kastar en bumerang så kommer den tillbaka, alltså. Med två års mellanrum så kom det på Liljevalchs. Och Johnny Waberg hade då gjort sina lärospånar. Ibland står det att han är född i Norrköping. Jag har fått uppgift att han var född vid Arkösund. Han växte upp i Norrköping. Han var tidtals bosatt i Figeholm. Och sen så blev han för jämnan bosatt när han inte var utomlands och rörde på sig i Johanneshov, där det var ett liksom byggdes upp utav Stockholms stad, ett slags konstnärsmiljö. Konstnärerna fick ateljébostäder och dylikt. De fick betala för det naturligtvis, men det är ju inte alltid när man gör bostadshus att det blir plats för ateljéer. I äldre arkitektur så fanns det alltid liksom vindsvåningar där man kunde göra stora fönster och sånt där. Men sen arkitekterna bestämde sig för att all arkitektur ska vara flat, skalperad så att säga, så blir det ju inte plats för ordentliga ateljéer. Men här gjorde borgarrådet i Stockholm, som var en framsynt man, han hittade på att i Johanneshov kunde konstnärerna vara, och en rad utomordentliga konstnärer blev verksamma i den miljön. Det här är någonting som jag tycker vår tids stadsplanerare ska tänka på en liten smula mer än de brukar göra. Så han levde där. Och man kan ju då fråga sig, hur var han personligen? Ja, mot mig var han ganska bussig, men varje gång han talade om andra människor så var han förbannat vresig, så att säga. Han var ganska dyster på det sättet. Samtidigt så undrar man varför var han inte känd. När ni ser det här måleriet, det är ju festligt och roligt och så vidare. Varför blev han inte mer känd än han var? Och det berodde nog på att han var så oerhört kräsen i det sätt som han skulle presenteras, och argsint om människor inte riktigt skrev det han tyckte var bra och så där. Konstnärer är ofta på det sättet, och det var han. De sista åren när Kent Belenius och jag var uppe hos honom så var han älskvärd och såg fram emot det här att han skulle bli omhändertagen och visad, såg han med en viss förhoppning och entusiasm. Så var det med den saken. Och så kan man då fråga sig hur hans karriär var. Han målade hos Otto Sköld och gjorde många andra människor. Han blev antagen till Konstakademin och fick en grundutbildning på Konstakademin. Han blev sedan verksam i Danmark. Och i Danmark så var konsten helt annorlunda än den var i Sverige. Under slutet av 30-talet och in på 40-talet under ockupationen så hade man blivit väldigt intresserad av etnografisk konst, främmande världsdelar. Och det fanns utomordentliga samlingar utav sådana konstverk från andra världsdelar. Det här var liksom i centrum för debatten, och det skapades då en konstnärsgrupp som hette Linjen. En central person i Linjen var Wilhelm Bjerke Petersen, som under kriget var bosatt i Sverige och långt efteråt också i Sverige, och som skrev djupsinniga böcker om saken. Hans pappa var dessutom chef för Torvaldsens museum i Köpenhamn. Som lärare vid Kunstakademiet i Köpenhamn hade Johnny Waberg Wilhelm Lundström.
Wilhelm Lundström, det kan man se lite, några tavlor som inte är som man skrattar ihjäl av dem, men de är väldigt imponerande skulle jag vilja säga, när man kommer in på Louisiana. Han började med att göra så kallade packhassebilder i slutet på 10-talet, och de är sensationellt icke-föreställande. Men han målar på ohyvlade plankbreder och sätter dem i relief med varandra. Och det här var ju en modernism som var oerhört stötande. Sen blev han föreställande på 20-talet. Och så gjorde han damer mer eller mindre nakna som såg ut som plåtgummor ungefär. Väldigt såna här smidesartade ting. Hårt som 17 och en stark formfast. Det här var alltså en hård lärare som John-Ivar Berg hade. Sedan så var han rätt mycket tillsammans med dem som kom att komma leda det danska måleriet, som från linjen kom att övergå till Fluxus och Cobra och allt vad dessa beteckningar heter. Men det är framförallt Eiler Bille som man ser på de här två målningarna ytterst åt det hållet på den här sidan som han liknar. Om jag skulle sett de här i Köpenhamn så skulle jag sagt, jaså, Eiler Bille har målat med så dova färger eller någonting sånt. Ni vet, saker blir ganska lika varann i vissa tider. Det blir så att säga tidstypiskt. Och sen så for John-Ivar Berg till Paris, och där kom den helt nya konkreta måleriet att göra en renässans. Det hade börjat på 20-talet och in på 30-talet. Då hade i Norden vi haft såna här målare som arbetat non-figurativt. Per Ekström, solmålaren, gjorde en egendomlig kaleidoskopisk målning i kontakt med Strindberg 1891-92, som väl är världens första inramade målning skulle man kunna säga, som är icke-föreställande. En bit in på seklet så gjorde Hilma af Klint en rad målningar som var icke-föreställande. Men det är ju inte hon som gjort det, för att det var hennes skyddsande som sa till henne hur hon skulle måla. Hennes tavlor finns mycket riktigt på antroposofiska samlingarna i Järna. 1200 stycken som har fått oerhört stort intresse ute i världen. Nell Roslund, som var prostdotter från Landskrona och finns med på Landskronas museum. Hon gjorde på 10-talet en icke-föreställande strålknipsartade kompositioner. Det är ungefär som att stå upp och titta ner på en julgran så här, alltså, som går ut på det här sättet. Och, hon var i kontakt med Viking Eggelind som var från Lund, som gjorde internationell ryktbarhet med sina musikaliskt formade rörliga kompositioner som gjorde sensation senare ute i världen. Sverige ligger långt framme. Det fanns också i Norge utomordentliga konstnärer på den tiden. Hellesen och så fyra damer, vars namn jag har glömt, men det är lätt att ta reda på. Numera så finns de med på Nationalgalleriet, men de blev på 20-talet fullständigt nedsablade av kritiken. Och i Norge hämtades man sig inte. Den konkreta konsten fanns ju överhuvudtaget inte i Norge på 40, 50, 60, 70-tal. Så vitt jag vet, om man inte kan hitta någon sån där samizdat, någon i källaren, någon sån här som har hållit på med det. Men jag känner inte till det. Men de låg långt framme på slutet av 10-talet och in på 20-talet. I Finland så kom Lars Bruno Nordström, kallad Nubben Nordström, som var en vital person och verksam i Finland och i Frankrike, i Paris. Och det var i Paris man samlade sig, och där fanns det så att säga en galleridam som hette Denise René, och hon lever ännu. Hon har fyllt 90 år, men det vill hon inte att man ska säga. Och hon skötte ett galleri där
hon framförallt sa att ljuset kommer från Norden, och så hade hon med Richard Mortensen och Olle Bertling tillsammans med Vasareli och Herbin som var liksom de stora kanonerna. Och på det här sättet så hade vi ett starkt måleri i, och var starkt representerade de nordiska länderna, om man då bortser från Norge. Och här var John-Ivar Berg i full gång, och han fick ställa ut i Paris. Och sedan kom han att inte framträda, skulle jag vilja säga, regelbundet, särdeles ofta eller så, med sina verk på utställningar. Och då kom han liksom bort i kritiken, men han gjorde något annat. Nämligen år efter år så var han sysselsatt med offentliga utsmyckningar, som det heter. Och det här kom vid en tid när det var Arthur Engberg som hade börjat med det här, och sen genomfördes det successivt efteråt, att man hade någon procentregel att en viss procent av byggnadskostnaderna skulle användas för utsmyckning, konstnärlig utsmyckning. Och det här gällde det statliga byggenskapen, och efterhand så följde den kommunala byggenskapen detta. Det blev naturligtvis problematiskt. Jag har suttit i en sån där kommitté i Uppsala länge, och vi undrade alltid vad vi skulle ha för utsmyckning vid sopförbränningsstationen eller någonting sånt där. Men då kom vi på att man kunde samla ihop de pengarna, och så kunde man lägga det på något annat ställe eller så där. Så det finns alltid lösningar utav de här problemen. Och man kan säga att John-Ivar Berg gjorde en oerhörd insats runt om i olika ställen i Sverige, inte minst här i Norrköping. Till exempel på KF hade han en stor utsmyckning. Den är borta. Det är riskabla med de offentliga utsmyckningarna, att det försvinner. Ni vet, statsbyggnadskap, det kan man så att säga, på ett rimmande sätt komma ihåg vad det går ut på. De rotar, det vill säga de gör utredningar. De skrotar, det vill säga de raserar. Och sen totar de till, och då sätter de till någon ny överexploaterad arkitektur i det hela. Det är väl ingen arkitekt här som... annars brukar jag alltid säga att det ska vara skottpengar på dem. Man ska inte träffa dem i hjärtat, men i hålfoten. Fick ju John-Ivar Berg med en viss bitterhet uppleva. Han har lagt ner enorma mödor med nya material hela tiden. Han arbetade med mosaiker, han arbetade med pompiansk fresk, det vill säga stucco lustro. Det använder man bivax, och så bonar man med heta järn på det där, och då får man en väldigt glans i ytan. Om jag inte tar fel så är Wedels väggmålning möjligen en pompiansk fresk, eller nästan. Det är i alla fall vax som man använt som bindemedel här i trapphallen som Borelius lät utföra här i museet. Ja, så satt han och gjorde tavlor, ställde ut en och annan gång. Och då kan vi fråga oss, vad är det som pågår i de här tavlorna? Det första människor säger, och det är en fullständigt naturlig effekt, är: vad är det här för någonting? Och jag menar, en tavla som inte föreställer någonting, vad kan den berätta? Och då kan man ju tala om att icke-föreställande konst har ju funnits lika länge som det har funnits föreställande konst. Det är på olika sätt. Det har... Om man till exempel i Sverige gjorde en keramisk grunka, upptummad på den tiden, för man hade inte drejskivor under vår forntid. Och så gör man små hål, och då kallades det för gropkeramik, och det får man lära sig när man är arkeolog. Det är ju en icke-föreställande utsmyckning. Det är möjligt att de här groparna, att familjen A har 5 gropar på sin keramik och familjen B kanske har 8 gropar eller någonting sånt. Det är möjligt att det har varit äganderättssignaturer eller någonting sådant. Och sen
så har vi naturligtvis alla mattor som har vävt som inte föreställt någonting. Ofta är det en skandal på Liljevalchs eller något sånt om en tavla har kommit upp och ner upp och ingen ser att den har varit upp och ner förrän någon påpekar det. Men det är ju inget märkvärdigare än att när jag kommer in i besuttet herremans eller herrefru eller fru, ja, husfruhem och så kommer jag in och står i salongen, måste jag stå på rätt sida av mattan då? Mattan är ju också konst och den kan man ju se från alla sidor beroende på var man står i rummet under cocktailpartiet. Och då så gör det ju samma om det är upp eller ner. Men ibland så brukar konstnärerna se till vad som är upp och ner genom att de placerar en liten signatur. Och då vet man så att säga, det är ganska bra att de gör det. Då blir den rätt använd under... 7, 8, 900-tal så gjordes det fantastiska angloiriska manuskript och där finns det hela sidor. Book of Kells har så här stora sidor där det inte föreställer någonting. De kallas för carpet pages och det är alltså att de är formade som mattor utan något föreställande mönster. Det är möjligt att det är föreställande mönster på många såna här fina mattor, elefantfötter eller någonting sånt där, men det behöver vi ju inte veta om så att säga. Och sen så gjordes det säkert också väldigt mycket golvkeramik. Det finns kvar från senantik. Och de ser ju ungefär ut som Vasarelis måleri, lite grann så där som man går och snavar nästan när man kommer in på en sån här gammal keramisk golv som lagts i mönster. Det kan man ju göra väldigt roligt. Det har man gjort i modern tid i universitetet i Århus. Jag brukar alltid uttala det där universitetet på franska efter det jag skulle gå till ölhallen. Jag kallar det för l'université d'Århus. För att där lägger de plattorna i bågar så här. Alldeles plan yta. Och då går man mot ölet och då går man så här. För att man tror att det går så här. Och det här har att göra med något mycket märkligt som den här konsten avslöjat starkare än någonsin som en kungsväg, experimentell kungsväg i förseendet i måleriet. Och det gäller också skulpturen. Och det är att vi är utrustade med någonting som vi kallar spontant, som jag spontant kallar för ett plastiskt seende. Om jag ska fotografera en runsten till exempel, då gäller det för mig att se till att ljuset kommer snett uppifrån vänster. Då är runorna ristade i djupdimension. Om ljuset kommer därifrån, då är alla runor uppstående. Och ni kan gå hem och titta på sådana här månbilder eller något sånt. Och så vänder ni upp och ner på fotografiet. Då blir alla vulkanöppningar eller kratrar, de blir berg. Och alla berg blir kratrar. Bergsjunken djup stån upp står det i salmen alltså. Och det är precis vad som sker här. Och man kan fråga sig varför är vi utrustade på det här sättet? Att vi har en plan yta och så är det ljus och skugga eller olika färger. Och så tycker vi att det ena är framför och det andra är bakom. Sen Leonardos tid har man i skolorna lärt ut att kalla färger går baklänges och varma färger går framlänges. Sen vi har börjat få lite icke-föreställande måleri så kan vi göra ordentliga kvadrater i varma och kalla färger. De kan gå hur fan de vill alltså. Det ska ni inte bekymra er över. Alltså. Det är en definitiv felaktighet. Det här som kallas för färgperspektiv som man har fått lära sig i alla konstakademier och sånt där. Det är en gammal humbug. Alltså. Det kan vara bra att veta det. Jag kan säga att det här... typen av måleri, det avslöjar ju det. Och man kan ju också se hur samma yta ser ut att ligga så att säga i olika plan. Vi ska se, den där längst bort där borta så ser ni att det är precis samma vita sak till vänster eller vitartad nyans. Och så till höger, de där inslagen. Men
Tar man 17 så tycker man att den ena är framför och den andra bakom, och om man plötsligt upptäcker det så säger man sig, måste det vara så? Och då blir det att den andra kommer bakåt och den andra kommer framåt. Det innebär att man kan göra hur 17 som helst när man ser på det här. Men vi är benägna att se det på än det ena, än det andra sättet. Sådana här saker avslöjar konsten väldigt mycket. En annan viktig sak som skymtar här, det är ju sådana här simultankontraster och efterbilder. När man lägger väldigt väl, att Jan-Ivar Berg övergår från en borstig penselföring och till slut så här är det lite växlande, flammande, och så till slut så blir det alldeles jämna ytor. Och de här jämna ytorna är för det här måleriet oerhört viktigt. Därför att det påverkar vårt seende i allra högsta grad. När man har två färgytor som ligger intill varandra och de är välgjorda, välsmorda så att säga. Man ser inte ett spår utan en rutten pensel så att säga. Utan det är liksom bara plana ytor. Så tittar man närmare och så ser man i kanten på den ljusa ytan så finns det en liten linje som är ljusare, men den är inte målad. Det är, kallas för efterbild. Och efterbilden kommer ni se om ni ska köra hem i natt i svarta septembernatten, och så möter ni en bil som kommer med väldiga starka lyktor och glömmer att blända av, och den kommer rakt in i ögat på er. Efter en stund så ser ni plötsligt någon cyklist som vinglar över vägen, men det finns ingen cyklist där, utan det är en efterbild av det lyse som ni nyss har sett. Det egendomliga med de här efterbilderna som normala människor kan se efter 11 sekunder om de inte sätter för, och medan barn under 16 har lite svårare att upptäcka dem, för de är mer djuriska än vad vi senila människor är. Så då det märkvärdiga med de här är att de rör sig ständigt i synfältet, och det gör att en sånt här måleri med starka kontraster skapar en slags vibrerande efterbildsmekanism i ögonen. Och det här hör till, kan man säga, den konst som man kallar för op-art, och som ingår i det här måleriet som man kallar för ett konkret måleri. Med konkret måleri menar man, det är ju på sitt sätt en märklig term, för att det som är konkret är ju det mest påtagliga och föreställande och så vidare. Och framförallt om man talar på engelska så betyder det betong dessutom. Men när Karlsund och en rad av hans vänner i Paris 1930 skapade ordet konkret, är konkret, så var det att det var ett måleri som man skapade, man gjorde först en bild i medvetandet och så avbildade man det konkret med målningen. Och när man gör det så får man fram saker som man inte har sett. Jag menar, länge så gjorde man surrealister till exempel. De kommer på att man gör saker som man har sett, men så blandar man och ger. Så att man får ungefär som man gör kentaurer genom att blanda en häst och en människa eller något sånt. Nu gör man knuff och drager och centiloper och lite sånt där. Och det är blanda och ge, alltså bildblandning. Det är det som är själva kärnan i det surrealistiska måleriet. Men när man inte har något bildblandning, vad har man då? Då har man former. Och då finns det två typer av former, och det här har gestaltpsykologerna sysslat med väldigt mycket. Wertheimer, han gjorde ett experiment. Han visade en organisk form med kurvor, och så visade han en kristallisk form med klara linjer. Så det är vad naturen erbjuder, kan man säga, som grundformer. Och så frågade han, vilken av de här tycker ni ska heta Takete och vilken av de här ska heta Malumma? Och alldeles spontant så svarar alla att den här kurvade figuren, den heter Malumma, och den kantiga figuren heter Takete. Jag har bara en gång varit med om att någon har sagt tvärtom, och jag tänkte det här måste vara en skämtare. Och jag hade länge prövat det här på indianer och japaner och sådär. Men den här mannen var en engelsk civilingenjör, och han sa i Uppsala,
att det är alldeles klart att den här runda heter Takete och den här kantiga heter Maluma. Ja, varför det? Ja, här i Sverige så säger ni tack hela tiden och det är så vänligt så det är den här runda. Och den här kantiga, den är tre mal. Jag kan lite franska, så den är inte bra. Mal, Maluma. Och den är kantig och otrevlig. Alltså. Och sen tre dagar senare gjorde vi en utflykt från den här kursen. Och då blev den här civilingenjören alldeles galen. Och så fick vi ringa till engelska konsulatet och polisen och så hämtat. Det är väldigt besvärligt när människor blir galen när man har undervisning. Passer. Ja, så hämtades han och så försvann han ur synhåll. Så gick det några år så fick jag ett brev. Jag var i Amerika och det var eftersänt. Han hade skrivit den här ingenjören till mig. Ett älskvärt brev och tackat för den underbara kurs jag hade haft. Men varför utsatte ni mig för det där experimentet så att jag kom in på sinnessjukhus? Och kan vi inte träffas snart? Och jag sa jag kommer för alltid vara i mellersta västern i Amerika. Det här är farliga grejer att syssla med. Men man kan säga att den här icke-föreställande syntaxen, den är då kurvade saker och kantiga saker. Och länge var kantigheten dominerande och det har att göra med att man trodde ända sedan en fel missuppfattning från Platon att geometrin var liksom en helig geometri, just Adrian Nilsson och sådana där. Och då ska det vara så fyrkantistiskt som möjligt. Alltså, geometrin föreställer inte. Och ja, det där har jag aldrig förstått. Om ni tar till exempel Malevich är väl som har gjort kvadrater. Och så säger han att det här är suprematism, det här är den längsta gående konsten. Det är ju en jävla skoj. Alla människor ser ju att det är en kvadrat. Det är väl inte, det är mycket värre med det här. Alltså. För det här har man ju väldigt svårt att finna riktigt ord för. Och man har då den här, det är väldigt svårt för en konstnär att blanda två syntaxer, den kantiga syntaxen och den kurviga syntaxen. Ofta inskränker sig människor till att föredra kantighet eller kurvighet. Pierre Olofsson och Niva Berg i vissa skeden, de börjar hålla på med kurvor, men det är väldigt svårt att förena de här, det är liksom två olika syntaxer. Ibland finner konstnärerna att det är bra att renodla än det ena, än det andra och hålla dem isär. Men man kan naturligtvis ordna dialoger mellan de här olika grundformerna, vad jag skulle kunna kalla för det organiska Maluma och det kristalliska Takete. Så på det sättet kan det gå ihop. Men sen så har man då den här möjligheten att skapa plastiskt seende. Och sen finns det också det som har gjort ett väldigt stort nummer av, framförallt av Lennart Rohde, att lika viktigt som det som man målar i mellanrummen mellan det man målar. Alltså, det är ungefär som vid en cocktail, då tittar man ju inte folk i ögonen utan man tittar mellan alla människor på det här sättet. Och det gör man ju också när man ser Lennart Rohdes måleri. Och den här idén finns inte så mycket hos Johnny Waberg, men han hittar på något som jag inte har sett hos andra. Och det är vad jag skulle vilja kalla för pusslet. Alltså, titta på de här bilderna där. Hur han liksom slungar ut pusselbitar som inte passar i varandra naturligtvis. Och så åstadkommer han då ett spel utav pusselbitar. Och det här är vad jag skulle kunna kalla med ett modernt ord, och det har ju kommit en helt ny matematik och geometri med det, och det kallas för fraktaler. Fraktaler är brottstycken. Och det här har Jan-Ivar Berg arbetat på. Och nu hittar jag på en massa ord som inte är hans alltså. Men konstnärer brukar ju inte hitta på ord för den andra kommer efter och talar om det för dem och så vidare. Och då börjar de helt genast måla annorlunda på något sätt. Det här är, sen kan man säga att man kan måla som Jan-Ivar Berg gör, pussel som är mot en fond på det här sättet. Och sen kan ju mycket väl pusselbitarna inte alls vara bitar som ligger uppe på fonden, utan de kan vara hål i en fond som är en gardin istället. Och det kan vara vilket som helst. Och det är det roliga med den här typen av konst, precis som det är som
De här damerna som jag såg för 2 år sedan, kanske någon av er är här, som hade gjort såna fantastiska applikationer på ett museum här. Är det någon av er som gjorde de här textila applikationer? De visste ju inte vad de gjorde, men det var ju lika bra som Vasarely det de hade gjort. Alltså, det var ju fullständigt underbara. Såg ni den? Var den inte bra? Ja. Nästan alla var ju begåvade. Det var ju oerhört roligt. Och de laborerade ju med icke-föreställande ting. Och det ligger ett stort behov hos människorna att omge sig med det. Det vet vi ju alla när vi talar i telefon och vi ska göra anteckningar. Så när man tittar på det där blocket efteråt så har vi gjort, jag vet inte hur många icke-föreställande ornament. Det ligger i hela vår benägenhet att arbeta på det sättet. Och sen kan det göra konstnärer på det sättet att de systematiserar det här och finner det här som en formel. Och det måste jag säga att Jan-Ivar Berg har hittat på en rad nyheter som vi ser, framförallt med de här pusselbitarna som han åstadkommer. Det är ju festligt och trevligt, och dessutom så kan man ju fråga sig, vad ska man ha sånt här måleri till? Ja, om ni tänker er hur våra miljöer ser ut. Vi rör oss mer och mer i enorma bunkrar med väggar som är utav betong. Och det går ju inte att hänga upp Bruno Liljefors och Zorn i de där. Det går ju bara med icke-föreställande fantastiska ting som sätter färg i stora format. Och då, när det gäller färg, så är det väldigt viktigt att veta att man ska ha så stora ytor i färg som möjligt. Därför att det här har utretts utav en Nobelpristagare som heter George Wald, W-A-L-D. Han kom på att ju större enhetliga ytor utav färg man har, desto effektivare upplevelse finns det utav de här sammanstötningarna i färg. Blandar man färger och håller på och gör fördrivningar, då får man inte de effekterna. Ja, det har ju måleriet gjort i 500 år, det akademiska måleriet, och det kan du ju få fortsätta med. Men jag måste ju säga att jag går ju ibland och tittar på föreställande konstutställningar, och jag måste säga att de ligger ju väldigt efter om de ska måla landskap. Här har det ju pågått nu i snart 50 år. När man tittar upp på den blå himlen så ser man en vit strimma. Flygplanet på väg till Arlanda. Ingen konstnär har målat den vackra linjen. Eller man far ut och tittar ut på grunden till vår spannmålshandel. Och det är såna här dinosaurieägg, ensilage, paket. Hela det svenska landskapet är förändrat. Vad gör landskapsmålarna? Inte ett dugg åt saken. I den mån ni håller på med föreställande måleri, gå ut och jobba lite. Det här, förstår ni, är ju väldigt kul med Jan-Ivar Berg. Han försöker hitta på nya saker. Och han ska, sådana här saker som vi har, den här långa skissen till en offentlig utsmyckning. Den är mycket duktig och mycket bra, och den ska man se i de originella material som hade en väldig reflektion i sig. Men som form så är det ju inte så mycket nyheter i det. Men de här pusselbitarna, de sätter jag så att säga 5 stjärnor för det tycker jag är originellt, och det har ni inte sett någon annan svensk konstnär göra i den här branschen. Ja, är Jan-Ivar Berg ensam i den här branschen? Det är han ju inte, för vi vet ju, jag har nämnt några namn, och sen finns det ju så många mer eller mindre glömda som vi ska lyfta fram. Så man kan se då att det är en hel legion av konstnärer som har varit undertryckta utav sina samtida kritiker. Jag menar, den svenska konsten leddes ju på 20, 30, 40-talet utav Gotthard Johansson, Gustav Näström och Yngve Berg, som skrev i de stora tidningarna. Ja, de tyckte precis likadant, men alla skrev olika.
Gotthard Johansson flödande, Näström elakt och roligt och Yngve Berg tråkigt så hus rasade omkull alltså. Men alla tyckte lika och då trodde svenska folket att det de tyckte lika, det var konst. Och den här konsten fanns det ingen plats för. Ja, då fanns till exempel Bengt Olof Österblom tror han hette, fanns Schambert här i Norrköping, det fanns Knut Lundström och det fanns Wilhelm Wieck och det fanns Ölund och så vidare. Allt det här håller Belenius fram och försöker lyfta fram och det, han är inte ensam om det. Folk börjar förstå att här har det varit det som i Sovjet kallades för samizdat, alltså en slags källarkonst där de höll på med det här. Hade ingen framgång. Det gällde då om de var män att de var gifta med ordentliga sjuksköterskor eller läkare eller någonting sånt där. Eller att de hade ärvt pengar eller någonting sånt. Och fruarna de kanske satt och virkade och gjorde applikationer. Det är också väldigt bra så att säga. Så att, nu börjar det växa fram också en ny generation utav konstnärer som inser att det här är någonting att föra vidare. Och det roliga med den här typen utav måleri, det är att den avslöjar så väldigt mycket om vårt seende som vi inte visste förut. Och nu så kan man göra istället för perspektiv som går inåt så gör man projektiv som om man målar en kille som står med handen där så åker handen rakt ut så att man håller på att få ett knytnävslag när man går förbi. Eller man gör som Vasarely en halv fotboll som går ut på det här sättet varpå alla människor måste gå och känna om det verkligen är flakt eller inte. Det är en massa uppfinningar på gång i den här branschen. Och sen har vi då skulpturerna av vilka ni här utanför har ni Jonas och så har ni Bertling och se till att det finns donatorer till det för att kommuner och stat kan man inte lita på. Det här är tycker jag en uppfriskande och rolig utställning. Man har sagt mig, jag har skrivit alltså en bok om det här som jag har glömt bort vad jag har skrivit. Men då har människor sagt att jag skulle vara öppen för att göra en dedikation över den som är intresserad att ha boken. Och då vill jag säga så här, akta er för att ha mig och skriva en dedikation för då får ni ingenting för den på antikvariat. Om ni vill ha det så är det samma saker idag som jag har skrivit i den här boken. Det ska bli för mig en överraskning när jag går hem och lägger mig och läser ikväll.